träffat ett lag här från Skogsångsångsund. Skogsångsångsund. Otroligt svårt att uttala det här. Vi måste reda ut det. Hur sa man? Skogsångsångsund. Skogsångsångsund. Nej, men skog och Skogsångsångsund. Skogsångsångsångsund. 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 Ja, fantastiskt bra lag. Och nu ska vi kolla det här med skog och strångsund. Vad är er specialitet? Det mesta. Det mesta, okej. Okay. Ja. Vi vann med 5-0. Men va? Gjorde ni? Ja. Över IK Brage? Nej. De vann över IK Brage? Nej. Bullemyren. Bullemyren, ja. Typ samma. Jag har målet här bakom mig. Så ska ni visa vad det är som gör er så himla bra. Okej, här är målet. Så, nu ska ni visa varför ni vinner. Nu ska ni utmana mig. Ja, det är mål direkt. Jag är körd. Skog och Strångsund. Skog och Strångsund är så himla bra och vinner med Bullemyren 5-0. Och så är vi bra på att passa och på att göra frisparkar. Men ni pratade också, ni sa också att ni var så himla bra på tiki-taka. Är det något med klockan eller tick-tack? Det är att man passar väldigt mycket ända fram till mål. Då gör man mål. Där har ni det. Tiki-taka, lägg det på minnet. Det är det nya. Glenn Nyberg heter jag. Jag jobbar här på Säcket under Dalekala Cup. Jag har väl ansvar för både domarbiten och spelscheman, ska man säga. Årets turnering tycker jag har varit helt fantastiskt. Bra väder, härliga lag, härliga domare. Så vi är väldigt nöjda här från sekretariatshåll hur det har fortskrivit faktiskt. För mig är Dalekala Cup speciellt. Det är få kupper i Sverige som har allt på samma ställe. Vi försöker arbeta så gott det går med domarna. Jag tror vi är 15-20 personer som arbetar bara med att gå ut och kolla på domarna och få dem att bra. Det är väl där mitt prio 1 ligger. Och sen ska ju självklart alla lag tycka att det rullar på smidigt bra också. Och i år har vi ändå utökat med 50 lag, så vi får anse att det har gått sjuhelsikes bra helt enkelt. Men det är just närheten och att allt är på samma ställe. Det är lite magi när det rullar matcher på hela fältet och det är glada ungdomar som spelar och massa föräldrar. Alltså det är speciellt när det är maxat hela dagen. Sånt gillar jag. Jag heter Gunilla Svensson och jobbar i ledartältet här, och vi bjuder på kaffe och smörgås till alla ledare och domare, och det tycker de är trevligt. Bara positivt, alla är nöjda och glada, och alla vill ha Gustavskorv också. Kul att träffa trevliga människor, så är det. Stefan Liljas är ansvarig för försäljningen på sportfältet Dalekalia Cup. Här säljer vi hamburgare, korv och stekkorv. Vi har väl gått ungefär 3 500 hamburgare just nu. Kokorven går otroligt bra. Folk är verkligen hungriga. Det är ju gemenskapen och allting som händer runt omkring. Det är ju helt underbart. Jag har ju hållit på med Brage och Dalekala Cup i 30 år snart. Jag är Hans Boström. Jag är områdesansvarig för hela kuppen. Det har gått jättebra. Besökarna är hur lyckliga som helst att gå här. Nu får vi tacka vädergudarna också. Men nej, en fantastisk turnering. Roligt. Du, är sista grejen. Kan du flossa också eller dansen? Nej, ge det nu! Jag heter Kurt Risberg och har hållit på med resultat och speaker. Jaha, Evert Mellström. Ja, resultat, speaker och lite annat grejs. Lag med Dalekalia. Årets höjdpunkt. Ja. Vi har haft skitkul hela tiden. Och har vi kört 7-21. 07.00 till 21.00. 21.00. Det är roligt hela tiden. Ja, men vi måste hälsa till hela gänget som har jobbat med det här. Ja. Alla som har jobbat före kuppen, under kuppen och kommer att få jobba efter kuppen. För att få det här städat och snyggt. En sista grej, skulle du inte kunna flossa lite? Den är dansen som ni har sett alla barn gör. Nej, det kan inte testa. Vi göra. Nej. Få se. Hur gör du då? Ja, jag har någonting så, ja. Bra. Vadå? Nej, vad fan. Nej, bra. Tjena, Stefan Svens här, kuppgeneral, Dalekalia Cup. Jag vill tacka dig för att du har gjort den här kuppen möjlig. Otroligt viktig är du, oavsett om du är spelare, funktionär eller ledare. Och framförallt om du är en funktionär.
Vi har haft 4 fantastiska dagar. Vi har bränt av en 1186 matcher. Vi har serverat mat i hästmängder för 3200 plus boende. Och vi har helt enkelt haft fantastiska dagar och vi trivs så underbart. Och vi hoppas att ni vill komma tillbaka nästa år. Det hoppas jag. Lovar ni? Jag lovar att jag kommer finnas här nästa år och det kommer vara fantastiskt väder även nästa år. Du är sista grej, kan du det med flossa som alla andra har gjort? Okej, okay. Mycket bra! Välkomna till Bonnar Städa av området här! Hand om Dala Hästen 1, 2, 3! Där ja! Upp armarna i skinn nu! Nio. Tjener också. Så där ja. Tjener och ledare. Ja. Ett, två, tre. Så är det! Ja.